Filmen Fantastisk Måling, som står her ute. Jeg fikk aldri filmen siste gang. Det var en kunstmann som målet ute her. Jeg visste ikke riktig navn på meg. Det er jo en fantastisk sak. Jeg er i bakgrunnen da. Bak kunstmuseet. Loppes av det. Hva er det jo i samme sengen? Den får litt reklam. Den gamle. Det kommer ut herfra. Det er fint, det. Det er fint. Det er fint tavle. Det er fint. Ja. Den her for eksempel var jævlig fin. Det var ingen streng på den. Brødbolg fra 50-tallet var det. Den köper jag faktiskt det här. Den köper jag av. Får förbi. Vad tar du för det här nu? 170. Vad sa du? 170. Ja, det är ingen stränge på, vet du. 170. Utan stränge. Det är för jävligt. Det är för jävligt. Det är mycket kallare som här. Är den äkta då eller? Ja. Ja. En äkta Karlsson, ja. Den är värt en miljon. Ja, en miljon svenska alltså. Ja, just det. Eller amerikanska dollar kanske. Ja.